visat sig att Ryssland och Kina tänker överge petrodollarn till förmån för en annan valuta. Hur ser du på det? Kommer inte det få stora konsekvenser för oss? Nej, jag tror inte det kommer att inträffa. Så. Men det visade sig igår, du gick ut med det här igår. Ja, jag tror inte det kommer att inträffa. Så. Men det har ju inträffat. Nej, det har inte inträffat.